hej, tja! Hej! Tjenare mannen. Nej men hej. Alltså är det bara jag? Det är säkert bara jag. Så här, varje gång jag är på toa. Lite privat. Så kanske det. Nej men seriöst, varje gång jag är på toa så tänker jag så här alltid på någonting. Och då är jag alltid med min mobil. Och då liksom, alltså tänker jag så här, och då, alltså det beror på om jag är hemma eller inte hemma. Fast jag brukar mest göra mig hemma. Och så funderar jag så här, typ, men vad ska jag göra imorgon? Ja, så där kanske jag gör. Nej, jag åker säkert hem. Nej, jag stannar i centrum lite stund. Nej, jag åker hem 4. Nej. Då kanske man blir sur på mig. Jag är inte säker. Ja, ni vet sånt. Ja, eller typ, och så sitter jag inne med mobilen. Och så sitter jag så här. Och så sitter jag så här. Och bara kollar Facebook. Det är bara jag som kollar Facebook på min mobil. Alltså jag har aldrig. Inte nästan. Eller ja. Men nästan aldrig inne på Facebook på datorn. I så fall inne på min mobil. Här. Det ska försöka se om jag ser min andra mobil. Den här. Alltså. Är det bara jag som gör det? Det sägs bara jag som är inne på Facebook. Och kollar. Det är säkert bara jag. Jag tror det. Alltså jag tror det först. Eller och då kan jag så här sitta på mobilen va. Det kan så i typ 10 minuter. Bara sin telefon och kolla Facebook. Eller Instagram dock. Men då, bara det. Ja, hejdå.